Nu lämnar vi Radiosportens pris. Vi ska prata med Åsa som nu byter lite från konferensier till ordförande i Sveriges paralympiska kommitté och Svenska Parasportförbundet. Då säger jag välkommen i den här rollen. Tack så hemskt mycket. Jättekul att vara här. Vilken härlig gala. Vilken härlig gala. Ja. Och det är så härligt för Patrik och Joakim och hela gänget. De är ju supertaggade. Ja. Utan dem, jag vet, det hade blivit väldigt tyst. Det blev lite plattare kanske. Lite platt hade det blivit. Du, relativt ny på din post. Just det. Och vi har precis nu fått besked att paralympiskt skjuts upp. Och nu vet vi datumen. Kan du dem i huvudet? Jag tror det. Ja, jag provar. Jag tror att det är 24 augusti till 5 september 2021. Vad betyder det här för parasportrörelsen? Alltså, vi måste ju bara finna oss i beslutet. Men ändå, många är inne i sin uppladdning. Man har längtat och nu får vi vänta ytterligare ett år. Mm. Naturligtvis är det en jättestor besvikelse. Även om alla förstår varför det har blivit, så är det klart att man är besviken och känner den. Ska vi orka ett år till? Har jag ekonomin för det? Medan i andra fall kan det vara som i Niklas fall att man kanske inte var redo nu, men man kanske är det om ett år. Så att det är verkligen både och. Mm. Vi ska ha med Lina Watz också på länk. Vi ska hoppas att Lina är med. Och kan vi ställa frågan till Lina? Varmt välkommen till Parasportgalan, Lina. Tack så mycket. Du är ju mitt i din uppladdning och nu fått besked att du måste vänta ett år. Vad betyder det för dig? Det är klart att man är besviken. Och det gör ju saker väldigt mycket svårare. Jag skulle ljuga om jag sa något annat. Även om jag verkligen älskar att simma och skulle jättegärna vilja satsa ett år till, så är det mycket annat som ska stämma för att jag ska kunna göra det. Och det är ju inte bara upp till mig. Så vi får se nu. Det här är ju fortfarande ganska nytt. Så att vi jobbar ju fortfarande med en plan för att få allting att fungera som det ska. Så i dagsläget är det inte säkert att du kommer till Paralympics? Alltså så här, jag tror det. På något sätt så kommer vi att lösa detta. Men det är inte självklart. Jag tror inte det är självklart för någon att man bara kan utöka sin säsong ett helt år. Och att man har allting klart, alltså rent ekonomiskt och sådär. Så vi jobbar på, vi atleter nu, för att hitta nya vägar för att få komma till Tokyo. Och jag vill verkligen dit. Åsa, när du hör det här, man blir lite orolig att en del av våra stjärnor kanske inte kommer. Hur kan ni som förbund stötta? Kan ni göra något? Jag vill knyta an till det som Lina var inne på här, att det här är relativt nytt. Beskedet om att flytta kom för mindre än en vecka sedan. Idag fick vi reda på nya datumen. Vi har inte riktigt hunnit ställa om än själva heller och se vad vi har för förutsättningar att göra det. Men det jag verkligen vill skicka till Lina och till andra idrottare som håller på nu, det är att vi vill ju göra vad vi kan för att verkligen vidmakthålla lusten och glädjen för idrott. För det är det något som allting kommer tillbaka till. Och det vill vi försöka skapa förutsättningar för. Sen får vi försöka titta på och se vad vi har för möjligheter att ställa om även här.